Det sig igenom många omgångar. Rodic, Svedberg drar iväg och här är Ludvigsson som går på avslut och så touchar den lite grann. Det där är riktigt farligt, svagt spelat utav Leo Bengtsson, då kan det bli omställningsläge. Hammarby, här är Selmani, ett mot ett mot Karlsson. Selmani gör det där bra, Selmani håller kvar i spel, Traoré. Svedberg undan bara temporärt, här kommer skottet och jätteräddning från Ostedt på Falsetas avslut. Rodic fortsätter in och spelar ut mot Diaz som kommer förbi. Mohana Diaz, räddningen av Abrahamsson. Bojanic, skottläge. Ja, det är inte dumt alls, Abrahamsson tvingas till en volleybollräddning. Vi frispark och Häcken just nu med en man mindre. Fjolesson, Karlsson undan. Paulsen mot Fjolesson. Fjolesson, skottläge, ja det touchar och då är det mål! När Berggren står vid sidan om och Häcken är en man mindre för några ögonblick, så blir det en andra situation, nästan tredje situation på den där frisparken. Och så styrs den i mål efter avslutet från Jon Gudny Jolesson. Snackar från högmål nu, så många saker kan göra med tanke på vad han har på bänken och så vidare, men behöver prata igenom en matchplan, för just nu så ser det mörkt ut. Här är Jas. Får in bollen, Ludvigsson, och här skottet! Hammar, ledbollen är bra. Jeremejeff, det är ingen dum boll, Jeremejeff! 10:e målet för säsongen, Alexander Jeremejeff! Och det är bara minuten kvar av stopptiden när Häcken får in den där kvitteringen. Jolesson, ska han skjuta igen? Nej, han slår ett inlägg den här gången bort mot Selmani som nickar ner. Här är Rodic! Räddningen från Abrahamsson och så händer allting då, sista minuten bara. Ja, det är bara att fortsätta spela, den är inte ute. 4-3, för här kommer Bengtsson i en lång, lång löpning. Leo Bengtsson, vad finns i mitten? Vid den bortre stolpen, Jeremejeff! Han skjuter kanske. Ja, det finns ju skottläge. Han trycker till! Utanför straffområdet. Jas drar in den där. Var hamnar bollen? Den hamnar här hos Sandberg. Och touchen! Friberg igen. Bra boll. Ja, den är riktigt bra. Den är riktigt bra. Det är tjockt där framför mål. Och läget kommer för Franklin Tebo. Men lika på ett.